tänker jag bli allra bäst och bygga upp ett lag. Jag ska söka och fånga flest och träna dem var dag. Jag ska resa från stad till stad efter Pokémon. Då får jag se fast grav för grav var kraften kommer från. Pokémon måste fånga dig, du och jag. Tillsammans blir vi. Tjena tittare och välkomna till ännu ett avsnitt utav Pong allihopa med mig Noclip. Och just nu står vi i, som ni ser, vi står i Chattra bredvid Morlud Elder, som jag tänkt att testa hur det går att slåss mot han. Och om ni har följt den här serien så har ni antagligen märkt att mitt älsklingspet som jag brukar köra med är såklart min Snarly, som är en sån här krokodil, fast den här heter Cragmaw. Och den här jäkla snubben har tre stycken. Vad fan är det om? En typ, en stor, en liten och en mittemellan, typ som bockarna brusar ungefär. Men ja, så vi kör igång. Let's do it! Hoppas på att han inte spammar consume allt för mycket. Och han börjar med en krokodil. Ja, han hade ju bara tre stycken små. Och se hur det här går. Alltså bara han inte använder. Ah nice, han hade inte rip. Men jag tror en utav dem ska ha en consume. Ah, Cragmaw hade consume. Hoppas han inte kör. Det här ser ut att gå relativt bra i alla fall. Jag verkar bara göra mycket mer där med vad han gör. Och så börjar jag också, det är nice. Fint, fint. Skulle du kunna swappa pets? Någonting annat bara för att se. Oh, nu ska jag använda min rocket på min warbot. Large rocket! Alltså jag kommer fan dö innan. Innan jag liksom kan slänga iväg den här. Second use. Nu är den, nu ska vi fyra iväg den. Skjut! Oh! Jag såg inte mycket damage den gjorde, men den gjorde typ 700. Ja, det är väl decent. Ursäkta. Bara inte kommer dö först! Oh. Kan jag få ner en på en till rocket då? Kan jag få ner en? Och så perken upp igen. Skjut! Gritta eller någonting! Nej! Sex kvar! Åh, nu då! Nej, fan, så fick han ner mig! Åh, då får jag köra mig. Nej, alltså! Fuck! Så tog jag inte min consume! Varför har han rip för? Nej! Nej, varför har han rip? Vad är det för skit? Och så... Vad fan, jag skulle ju börja. Ja. Och så blir han uppilad. Skitbra, 225. Fint, och så måste jag bara ta nästa. Det borde gå. Men han har consume den jäveln. Och miss. Och så rip, fan upp. Bleeding på sig. Jag fick ju mest, men jag exakt lika mycket. Vi skulle kunna spamma surge. Och sen i slutet dra The War. Ja, det är skitsamma om han blir... Och han har sin jävla heal! Det är inte bra, men jag har mycket mer HP än han. Jag tror min Snarly är rare, och det antar den kanske inte hans. Ja, vi... Om vi spammar så... Ja, nu borde vi vinna. Om inte han har några jäkla super... Rocket i bakfickan eller någonting. Och det här borde vi ta. Ja, det här är enkelt. Enkelt. En till surge och så vinner vi. Boom! 230 in your face. Fy fan vad ägd. Vi inte behöver klara med Outland questen. Kan vi ta finishern. Grandmaster Antari.
Vart hänger han till då? Så kolla det. Grandmaster Antare, han hänger i Shadow Moon Valley. Nice, då får vi se han i nästa avsnitt, i avsnitt 12. Så gilla, kommentera, subscriba, allt det där. Så ses vi nästa avsnitt. Hej då!